Nu är det dags. Nu blir det ishockey för hela slanten ända fram till de sena nyheterna klockan 22. På söndag börjar slutspelet. Alla 7 platserna är klara, utom en som ska till idag. Spänningen är stor på läktare och i omklädningsrum, och naturligtvis så finns sporten på plats för att övervaka det hela i direktsändning. Vi lämnar över till Peter Gide som finns i studion.